Marcus och Martinus, ni ska vara med alltså på Skansen i sommar. Hur känns det? Jättebra. Jättebra. Mm. Vi är väldigt taggade och det är ju 6 år sedan sist vi var, så vi har saknat det väldigt och väldigt, väldigt redo. Vad betyder det för er att få vara med alltså på Skansen? Nej, alltså detta är ju ett program som betyder väldigt mycket för Sverige. Vi har ju samma grej i Norge också. Och nej, det är ett väldigt roligt program som vi har varit med på för. Det är otroligt massa fina folk som är med på det, både bak scenen och publiken är alltid fantastisk här, så det är bara en möjlighet för oss att enjoy Sweden. Så nej, vi älskar att vara med på detta programmet. Hur förbereder man sig ifall som på Skansen? Akkurat sånn som en konsert, vil jeg si. Ja, man øver på de sanger man skal synge, og skal gjøre seg klar til... Vi skal jo synge en allsang nå, da, så det blir jo litt annorlunda. Vi må øve litt på den også. Mm. Men vi kan ikke berette hvilken sang. Kan ni noen svenske allsanger? Ja, det er jo den vi skal synge, 9. august. Okay. Ni har blivit lite av folkkära här i Sverige, speciellt efter Masked Singer. Betyder att folk liker oss eller ja, okej, okay, ja, nice. Ja. Så bra. Så bra. Nice. Folkkära. Ja, ja. Nej, det är ju jättetrevligt. Vi älskar ju Sverige. Ja. Vi har varit här mycket och vi har ju satt en slags ny bas i Sverige med folk vi jobbar med här och sånt nu, så vi kommer till att vara mycket i Sverige framöver också, så det är ju bara väldigt hyggligt att folk gillar oss och vår röst och förhoppningsvis vår nya musik som kommer, så ja. Kan vi köra 3 snabba frågor? Ja. Där ni får välja det ena eller det andra. Ja. Mm. Stockholm eller Oslo? Akkurat nu Stockholm. Marcus, kom igen. Stockholm med akkurat nu Stockholm. Stocklo. Stocklo. A mix. Okej. Okay, ja. Okay. Snabba, ja, hon brukte lång tid på att ta. Jag var ganska långsam också. Okej. Okay. Masked Singer eller alltså på Skansen? Oj, nej, du kan inte svara sådana frågor. Det är inte lov. Någon, det är folk från Masked Singer som också jobbar här, vet du, står och ser på oss och bara. Nej, det kan vi inte. Nej, det kan vi inte svara. Okay. Godis eller glass? Godis. Godis. Marcus eller Martinus? Martinus. I love my brother. I love my brother. Tack så jättemycket. Tack så mycket.